Välkommen tillbaka till mig, Smuts. Nej, vänta. Välkommen tillbaka till mig, Smutsen. Som ni ser, jag är precis där vi avslutade förra. Hoppas att det är lite mer action i det här avsnittet än det andra förra tråkiga back. Och nu ska vi försöka rädda min brorsa. Och ja, fly från ön. Brorsan ljög ju för en, vilket gjorde att man känner sig lite smutsig. Look. Up there. I borrowed it from your shoreline friends. You slid all the way down from there? Yeah, the quickest way to get down to you. Now we just gotta figure out another way back up. Ja, vi ska hit. Nate, boost me up this ladder? Yeah. Liksom, jag har redan sett vägen, men ni ska prata lite innan hela tiden, så. Stark kvinna. Hopp. So, have you been here long? On the island? A few hours now. Did you see the colony? I did. From the air. Pretty incredible, right? I didn't get the full tour. Going through the jungle. Right. Hon står där. Ja, det är varför... Looks like it. I swear Avery recruited the best engineers of his time. He must have used it to move supplies upriver. Yeah, that's a fair bet. Nu vi ska ner där. Nej, det ska vi nog inte. Hon såg ut att vara intresserad här borta. Hon stannar ju till här någonstans. Då hoppade jag över. Där hon. Men då är vi hit och kollar. Ingenting. Kanske skulle... Ja, det var någonting där uppe i alla fall. Då var vi på rätt väg först. Vad missade jag för någonting här? Åh, missade den här. Nej. Fyrkant då. Det hade jag glömt bort. Jag prövade alla andra knappar. There's your car. Just need to get up there. Well, what do you think? Which way? Well, let's take a look. Okej. Follow the lady. Vi såg ju märken här uppe, så det känns ju som att det skulle potentiellt kunna vara någonting där. Här börjar vi. Inte kunna klättra. Refreshing. Trodde du skulle leda mig åt rätt håll, men inte. That's too high. Let's find another way up. Hi. Gotta be something around here. Jag ser ju märkena där. Inte flytta någon sten. There we go. I can boost you. Ah, där var den. Åh, fiffigt.
Okej, den här stegen kommer inte jag kunna använda mig utan... Hey, do you think there's another way up? Ja, det var ju den jag såg i mitten, pelan. Hey, I see a path up here. There's a way through over there. See if you can find something I can use. Mm. Kasta ner typ den här lådan eller något sånt du har där uppe. Hey, I found something. Hold on. Okej, vänta, vi ska använda en... Så kan vi klättra upp här. Det är det vi ska. Nej, där då. Yes! Det gick ju kanoners det där. Whoa. Hey, nice jump. Not bad, right? Where to go, Nate? Piss a girl like that off. Idiot. Precis, idiot. Come on, I'll meet you around. I'm okay. Sort of. Everything's under control. See if you can get back up here. Yeah. Yeah, roger that. Over here. Oh, wait, inga problem alls. Kom upp här. Nate, can you find a way out of there? Looks like a dead end. Well, maybe the elevator still works. I doubt it. 300 years old. Been exposed to the weather, and who knows if it ever works. Oh, look, it works. Oh, it works. Haha. Okej, vi ska till vänster, frågan är. Så ja. I'll just meet you at the top, I guess. Fortsätt väl uppåt, va? Var det vi skulle? Yes. Såja! Nice move! Tack! Nice move, woman! It'll be easier to spot from higher ground. Right, good idea. Det var ingen bil ner där. Och ingen vajer där. Okej. Okay. Här kunde vi klättra upp däremot. Spännande. Vi klättrar upp och kollar läget då. Oh, getting some exercise at least, right? Look, shoreline. They found your car. Technically, their car. So it's their car. Back. Det här blir ju problematiskt. Fått nästan alla nu. Här kommer en till.
Så. Får vi gömma oss här istället då? Det var kanske inte riktigt vad jag hade planerat, men... Alla märkta. Han verkar som det ändå. Okej, hur... Det här kommer ju bara inte gå. Hur jag än slänger mig så... Det här kommer ju bara inte gå. Jag ska pröva, men nej, det här kommer inte gå. När han flyttar på sig, då ska jag... Han ska gå åt andra hållet, han där nere. Så, nu. Kungligt. Kungligt. Tror det aldrig skulle gå. Kungligt. 2-2, där är handgranater. En sniper står där uppe. Amateur. Jaha. Är den fast då? Skit jag klättrar upp. Vart är bilen då? Jag trodde det var den vi var på väg upp mot. Nu så! Come on, man! Först gör jag kungligt och sen... Sloppy Moffy... Shit, fick... Så, fick vi alla nu. Jävla spammande här i alla fall lite i början. Ja, vi väntar ju på att han ska flytta på sig. Vi lärde oss ju hur jävla bra jag var på det där. Men fucking, varför gick det så... Okej, bra. Vi skulle kanske kunna hoppa över där och ta den vägen. Men jag gillar det här scenariot här. Jag gillar hela den grejen. Jag gillar... Move out.
Okej, man down, man down. De är lite alerta. Vi har en högst uppe som inte är... Nu fick vi honom taggad också. Runt på den här sidan så borde vi vara safe. It's worth a shot. I'm gonna find you. Okej, aj då. Okej, vi är nog safe. Bra. Kom igen då. Så. Men flytta på dig. Woof. Elena, come on. Nu kör vi. Fuck that sniper. Antar att vi ska upp här. Yes! Skönt, jag kunde lite med grävan. Granemo, nu kör vi bara rakt igenom djungeln. Okej, pretty sure we lost them. So here's my question. Why does Rafe Adler want Avery's treasure? It's not like he needs the money. What's the glory? Doesn't want to be known as a guy who only got rich because of his inheritance. Oh. Walking away isn't an option for him. Well, Rafe is a good match for Shoreline. He needs their muscle and they need his money. They do? They seem pretty well stocked. Shoreline got involved in a couple of civil wars that didn't pan out for them. Nadine inherited her father's mess. She's probably hoping that this will put her back on the map. Back on the map. Så vet som att här ja, fina fisken. Snygg liten staty här. Men det kommer just... Wow, check out that elevator. It's massive. Oh, Christ. I bet you could write a killer article about all this. I could. I doubt anybody would believe it. Well, you could take pictures, too. I didn't bring my camera. Kinda wish I did, though. Oh. Man kan köra över ganska mycket, men en liten sten i vattnet gick inte. I think he wanted to gather every clue that Rafe had on Avery before bailing on him. Plus, he needed time to come up with a crazy outburst. I mean, if I just looked it up. Refreshing. Refreshing. Awesome. Antar att vi kör igenom de här pelarna här. Wee! Jag tror det är ett litet signal över hur vart vi ska åka. One crazy contraption. It looks big enough to fit the car. Well, here's hoping this one works as well. Får vi åka ner och kolla då. Making our mark in history. All right, let's look around. Of course not. It would have been too easy. The water wheel's still working. Either we fix this thing or we find a way to climb it. Let's see what's what. Okej. Då ska vi ta oss vidare härifrån nu då. Antagligen lagar vi den, hittar ett sätt att laga. Whoop, eller så drar vi härifrån. Vad är det här för något? Okej.
här, kliver ur. Ta vajen. Springer runt. Stand clear. I got it. Bra. Antar att jag inte stod tillräckligt långt ifrån. Ah, men för fan. Stand clear, I got it. Helvete. Ja, Nathan Drake crushed by falling rocks. There we go. Stand clear, I got it. Okay. Grymt, nu kör vi vidare då. Okej, här har vi en låda vi kan flytta på. Köper den. In här bara. Upp, upp. Fönstret öppet. Ska vi klättra utvändigt? Det är too obvious. Men. Men vad fan. Det känns som att varje gång när man kommer så här klättersektioner att det bara finns en väg att gå. You made it. Is there ever a doubt? Hello. Wait, hold on. I got an idea. Okay, ready. That's my girl. Okej, jag var tvungen alltså att hänga så här. Okej! I'll bring the car to the elevator. Good call. Here we go. Here we go. Vilken jävla konstruktion. Ska den här vara så gammal som de påstod, då är det imponerande. Yes. Bra. Det är bara tömma magasinet på dem, ladda om. Det står en där jävel kvar där. Yes. Känner som att det nog var något mer här. Bra. Lena, you still with me? Yeah, still here.
Jag fick ju typ slut på ammunition och började springa, men det kom fler. Ja, det var typ där vi var. Okej, jag tappade min navigation. You have died 48 gånger. Yes! One shot, one kill. Make the bullets count. Yes! Ja, det var hon. Flytt ner lite av oss. Då ska vi se. Åh, han... Borde han ha mått illa, han som kom där? Nej, han stod... As. Fyra bullets. Hahaha! Okay, don't make a run for it. Damn it. She's a sitting duck in there. Hurry. I'm moving, Nate. Pep. Ska vi köra någon lite Geranimo-hopp här? Här upp! Kom igen nu. Holy shit! Are you okay, Nate? Yeah. Well, come on! You drive. You sure? You seem to be doing fine. Hey! After all that, I need a break. Så har lite bättre ammo. Bra, bra. Jag ser. Jag tycker ypperligt tillfälle att runda av det här avsnittet. Vi har kommit en bit iväg från den här ön kanske. Vi får se. Det händer lite i det här avsnittet, men det är ändå samma typ av gameplay hela vägen. Det händer inte så stor skillnad i det här spelet. Precis som vi tidigare spelade i den här serien. Och precis som tidigare nått idag. Det är väldigt repetitivt gameplay. Men tack för att ni tittar. Nu signar smutsen ut. Game on!